Men nu ska jag gå till Jim Svensk Larssons inledning här. För det första, jag tar det om igen. Jim Svensk Larsson, jag... eller interpellanten och Jim Svensk Larsson. Detta är min tredje debatt med Johan Persson. Tredje debatten där mitt efternamn blir fel. Ja, men, men någon gång kanske det ska bli rätt. Jim Svensk Larsson. Larm. Jim Svensk Larm.